Pax av Sarah Pennypacker handlar om pojken Peter och hans tama räv Pax. Fast Pax är inte bara en tamräv, han är också Peters vän, kanske hans bästa vän. Men nu har Peter svikit honom. Det var nämligen så att hans pappa ska dra ut i krig och då sa han att Pax får inte följa med dit Peter ska. Utan de måste släppa ut honom. Fastän Peter kände att det här är inte rätt, det här vill jag verkligen inte, så gick han ändå med på det. Och nu har de släppt ut Pax i skogen, ensam. Och är på väg till Peters farfar, där han ska bo. För Peters mamma dog för ganska många år sedan. Samma år faktiskt som hon hittade Pax ute i skogen, ensam och övergiven. Men samma kväll som Peter kommer till sin farfar, så vet han vad han måste göra. Han måste rymma därifrån. När farfar sover så packar han sin väska och ger sig av. Ger sig iväg. Men efter några få dagar så är han bara halvvägs. Och så händer det som verkligen, verkligen inte får hända. Han snavar ute i skogen och bryter foten. På något vänster så lyckas han ändå fortsätta. Och han tar sig genom skogen i natten. Och hittar en glänta där det finns ett hus och en ganska stor lada. Han gömmer sig i ladan och somnar. Så vaknar nästa morgon av att någon står och tittar på honom. Det är en kvinna och hon rör sig stelt och lite konstigt mot honom. Peter blir rädd. Vad ska han säga? Och när kvinnan frågar vad han gör där så börjar han ljuga. Han säger att han var på väg från träningen och bara råkade, men hon tror honom. Hon tar fram en kniv och börjar vifta. Och Peter blir ännu räddare. Det värsta tänker han är, hur ska han ta sig därifrån? Hur ska han kunna ta sig och hitta sin räv Pax? När han har brutit foten och vad som verkar vara en galen kvinna står och viftar en kniv framför honom. Samtidigt så är Pax ute i skogen. Ensam, hungrig, kall. Han är inte van vid ljuden i naturen. Han har aldrig jagat förut. Han sitter vid vägen där Peter släppte av honom och väntar. Men dagarna går. Då kommer en annan räv. Och Pax tänker att den här räven kanske kan hjälpa honom. Men hon är inte alls intresserad av det. Pax luktar människa. Människor är farliga. Pax tänker att det kanske är bäst att han letar upp Peter själv. Han kanske ska lämna stället där Peter lämnade honom och försöka hitta hem. Boken om Peter och Pax är en bok om vänskap och om att kämpa för vad man tror är rätt. Det är en spännande bok som också är väldigt vacker. Den handlar om att höra ihop och att längta efter varandra, men också att göra något åt den här längtan. Försöka komma närmare. Den handlar om ärlighet och tillit, men också om krig och vad krig faktiskt kan kosta egentligen. Den handlar framför allt om en pojke som letar efter sin vän och om en räv som letar efter sin pojke.